Och vid min sida hela morgonen står Hilda. Hej. God morgon igen. God morgon, god morgon. Pajer har alltså utlovats. Ja, men idag ska det bli pajer. Lite olika former och smaker och sådär. Mm. Och först ut så är det en paj på burk. Nu är det liksom, våren börjar ju komma lite nu. Vi kanske börjar grilla lite ute och vill ha med någon dessert som är enkel att ha med sig. Ah. Så då kom den här, då kom jag på denna. För ni funderar på, varför gör man paj i burk? Nej, men varför inte, svarade tänker jag. Det där. Nej, men det som jag har gjort, jag har egentligen monterat ner den. Så att jag har gjort en kompott med hallon och lime. Och en kompott är ju lite lösare kan man säga. Också lite mindre socker än en sylt. Så det är nästan lite som en kräm i konsistensen. Men så det är bara hallon, lime. Sylt och jag lime. Har syltsocker i som gör den lite fastare också. Så att det kan vara ett bra komplement om man ska göra en kompott. Då. Men det som jag har gjort sen är att jag har gjort själva degen som ett smul. Då. Så man smular det och lägger ut på en plåt. Och sen så när man har gjort det så blir det så här härligt. Så att då har jag lite kokos i den också. För kokos och lime är jättegott tillsammans. Mm. Och sen då så liksom montera det här i olika lager. Och sen har jag en vaniljgrädde. Så det behöver inte vara så mycket svårare än det. Det är bara att bygga på. Så bygger man på så här och så kör i olika lager. Och vaniljgrädden, är den så enkel som den låter? Ja, vanilj och grädde. Min mamma vaniljsocker hade, eller? Ja, jag har vaniljpaste. Men vaniljsocker går också jättebra. Min mamma hade alltid lite socker i grädden när hon vispade den. Ja. Det blir en helt annan smak. Så att det kan vara ett litet tips. Men sen så fortsätter man bara upp och jobba sig uppåt så här. Ja, det blir det. Men vaniljpaste har jag aldrig jobbat med. Hur ska, vad ska man tänka? Det, alltså, pasten är ju, jag tycker det är jättefin smak på den. Också, vaniljsång kan vara ganska dyrt. Och pasten är lite drygare, du kan använda den lite mer och lite längre. Så att, det brukar finnas i de flesta matbutikerna idag. Så att, det kan vara. Du har den inte här? Jo, men jag har den. Jag vill se den. Här, en sån liten burk. Den använder jag mig jättemycket av. Så att den är ett som är lite tips. Så här rinner nästan. Ja, men precis. Nästan som en sirap lite. Ja. Så. Titta, då ska du få, men du kan, jag tänker att du får faktiskt hålla dig och smaka på slutet. Så du kör med provsmakning på alla. Hade klockan varit 8:30 hade jag sagt nej, men den är bara 7:50 så okej då. Vi väntar lite. Ja. Fint. Nu köket.se, där kommer jag surfa in för att ta reda på recepten. Precis. Tack så mycket, Hilda. Tack. Hilda står i köket. Hon har utlovat smarriga pajer. En hallonpaj på burk är redan klar och nu går vi över till äppelpaj. Det är inte vilken äppelpaj som helst. Det ska vara amerikansk äppelpaj. Jag undrar vad som skiljer jänkarnas från vår. Ja, men du, jag tänkte att du ska få hjälpa mig lite nu. Jaha. Det jag har gjort här lite under tiden är att jag har förberett äpplena som är fyllningen. Då. Ja. Det här är ju huvudspelaren. Så det jag har gjort är att jag har stekt dem med lite smör, socker, kanel, ingefära, lite mald ingefära har man i. Och sen har jag faktiskt i lite kardemumma också för att jag tycker det är så himla gott. Det man får den här lite kola känslan då och smaken från äpplena. Den blir lite, man säger lite seg i konsistensen. Sen ska man våga trycka på med äpple också så det ska vara ganska mycket fyllning. Men ska äpplena alltså bli helt mjuka eller nej. Ska nej. Man ska använda en fast sort av äppel. Och sen så bara precis bli lite mjuka liksom på utsidan för att sen ska den ju in i ugnen. Och sen vill vi ha lite bitar. Så jag tänker att du ska få lägga på locket här. På den. Se om du, antingen om du tar den med handen eller om du vill använda kavlen. Men jag tror du kan ta den med handen. Och det är alltså det här som är skillnaden. Amerikanerna har ett lock på sin paj. Lock, titta. Och sen kan man nypa då lite runt om och fästa den. Det som man ser ofta, du vet, de ställer fram pajen så i fönstret och så ryker den. Så här. De gör ju snitt, som liksom så här, 4 snitt uppe på toppen. Aha. Så det ska du också få göra. Sen med den degen som blir över brukar jag stansa ut så man ser lite så här blommor och sånt. Ja, så kan fint. Man lägga liksom lite mönster runt om. Ja. Vilket är ganska dekorativt och härligt. Men tänkte jag kanske ska dela den som är klar så man får se hur den ser ut inuti. Ja. Vi gör det. Det är lite roligt. Den stora överraskningen kommer precis, redan nu. Jag har ju inte delat den själv så det här blir ju spännande. Se om det, om jag håller det jag lovar. Man vill ju ha lite bitar av äpplena. Det är ju det som är det härliga. Vill du ha en liten... En kniv för snitt. Ja, nu tog jag ju kniven. Det var ju inte så bra. Men ska jag bara 4 snitt lite hur som helst? Precis. I mitten. Snyggt. Precis så. Bra. Precis så. Vad är det för... Alltså det är vanlig paj. Titta! Titta så här. Då ser, man vill ju ha den här. Och så ser ni att det liksom rinner nästan som kola. Ja. Och det är kanelen så här.
Så himla härligt. Och sen har jag lite liksom hemgjord vaniljsås till det. Ska det ju vara. Åh. Så det är... Hur gör du den då? Grädde, ägg, mjölk, vanilj. Och lite majsena och socker. Klar. Klar. Efter det. Men du, var bra. Och sen har vi en tredje paj som är... En tredje paj som är en björnbärspaj. För då rensar vi frysen lite. För jag hittar massa björnbär. Så vi ska göra en björnbärspaj. Bra. Tack så jättemycket för det, Hilda. Ha. Succé varje gång, så har Hilda beskrivit nästa paj. Det handlar om de här björnbären. Och knäckigt ska det vara. Och kardemumma får vi också med där i smeten. Precis. Blir det som du lovar? Ja, men nu är vi inne på sista. Och jag är lite det så här, går fort. Ja, och när jag gör knäckiga pajer, liksom nu vet när den hörs, den här, ja. Den, då är det precis som det går viralt. Alla bara, åh, det är så gott. Så att den här är ju en klassisk. Och man kan ju byta ut, man kan ha björnbär, man kan ha hallon, man kan ha blanda både äppel och hallon och så. Det är också ganska gott att både ha frukt och bär. Mm. Men jag hade nu frysen hemma så bara, åh, jag har så mycket björnbär och kände att nej, men en björnbärspaj med lite kardemumma och lite knäckigt. Och sen ska vi göra en råkräm i slutet sen när vi smakar av till denna då. Ja. Jag har gjort en stor form, men man kan ju också, som vi var lite inne på i början, att man gör portionsformer. Vilket är ganska trevligt, både att servera och även... Ja, att man får liksom, man vet, det här är min. Och så kan man lägga på sås och liksom glass och vad man nu vill. Mm. Jag brukar ha lite potatismjöl i för att få den lite krämigare bären då när man, sen när den gräddas i ugnen. Då. Mm. Det gör skillnad den, alltså, tycker du? Och ha lite, precis, och ha lite björnbär och socker och lite kardemumma har jag i nu. Man kan ju ha, har man hallon, kanske man kan ta lite lakrits i om man gillar det. Och, så det går liksom smaksätta sina pajer också, som vi hade lime i början och kokos och sådär. Nu så att det... min redaktör, han är inte så bakspecialist, kan man säga. Han tror att det är peppar som du har i... Nej, det är ju inte peppar, inte svartpeppar. Det vågar jag inte. När jag var med Hela Sverige bakar, så nymald kardemumma har man alltid i en pepparkvarn. Man kan ha elektriska varianter också. Men det är hur smidigt som helst. På gröt, på liksom... Det är, men det är så många som har sagt det i så många år. Jag har fortfarande inte tagit till med det tipset hemma. Jag kör en malda. Hur stor skillnad blir det på en skala 1-10? Alltså, det går inte att jämföra. Och köpa den här malda färdiga mot nymald, som du har, alltså, det är helt annan smak. Plus att du får lite textur av den. Okay. Jag och redaktör Daniel kommer bara göra det framöver. Ja, nästa gång så frågar jag er. Annars tar jag med mig en till er. Vi ska nog fixa den då, ska du se. Ja, och den här, knäck. Och den här är ju, när man gör en smuldeg så kör man ju den här, men den knäckiga varianten är mer som en smet. Så den liksom klickar ut så här, eller häller på lite så här fint. Kan det bli för mycket så att det då inte blir knäckig? Nej, lagom är ju bäst såklart. Ja, men synd. Det är bara ösa halva. Men när du har tagit ut den så kommer den inte vara knäckig direkt, utan du måste låta den svalna lite. Det är då du får det här knäcket. Ah. Så att låt den svalna lite. Var inte rädd för att den inte är knäckig precis när du tar ut den direkt ur ugnen. Okej, okay. Men hinner den bli knäckig då på en timme? Ja, gud ja. Det ska du få. Du ska få en knäckig paj här på slutet. Vad bra. Tack, Hilda. Vet du, jag är redan så nöjd med din medverkan här. Det blir en festlig stund. Jag hoppas att ni där hemma också får det. Köket.se, där hittar ni Hildas alla recept. Tack så länge. Tack. Hilda var morgonens första gäst. Vi avslutar programmet med Hilda. Hur går det för oss? Nu är vi i hamn. Och nu ska du få smaka. Ja! Som jag längtat. Äntligen. Du... Fotograferna har ätit, redaktionen har ätit. Du har väntat. Mm. Men vi började ju med den. Kom du ihåg vad vi hade där i? Hallonkompott med lime och syltsocker. Precis, och lite kokos har vi. Så var det, i smulorna ja. Precis. Nu ska jag göra den här råkrämen som jag lovade. Det är vispad äggula, socker, vanilj, lättvispad grädde som man vänder ihop. Och sen har man en jättegod råkräm eller en enkel vaniljsås. Mm. Som vi ska ha till den här björnbärs. Det är lite svårt att höra vad du säger, för det här är så gott. Men är det rätt enkelt i alla fall, den där råkrämen. Ja, men det är ju det. Och det behöver inte alltid vara så svårt. Nej. Titta, nu har vi en vaniljkräm. Ja, men det var verkligen enkelt. Så, snabbt och lätt. Den är inte så snygg, men det var, jag har fått bra betyg. Här? Ja, men du vet, det bara rinner. Men det är ju det som är gott, att det bara liksom är sådär gojsigt och härligt. Jag tycker det ser väldigt fint ut. Ja. Men vad bra.
Vi får se om den är knäckig den här. Men jag tror det. Vi kan göra fortfarande lite... varma äpplena. Ja, de är ju det. De är så lite kolaaktigt så. Och sen har vi den knäckiga sista här. Björnbär, kardemumma och knäckigt. Knäckigt är gott. Knäckigt är gott. Knäckigt är gott. Ja. Så där har vi den. Du får en liten... Vilken är din egen personliga favorit? Och vad svårt. Jag gillar den här knäckiga för den kan man variera med massa olika frukter och bär och så som vi var inne på. Samma om man behöver tömma sin frys nu inför våren och sommaren som kommer. Så att den funkar ju alltid. Men den amerikanska är rolig också. Nej men sluta helt. Det här är min favorit. Är det det? Ja, ja men ja. Det är knäcket alltså. Ja. Ja, men vad bra. Kul med björnbär också. Ja, men det är lite så för björnbär. Jag använder ofta det i smoothies och sylt och sådär. Men det är kul att göra paj på det också. Man glömmer den. Och det finns ute gratis. Billigt. Underbart. Tack så jättemycket för alla mumsigheter som du har bidragit med den här morgonen. Tack.